Jajamän, det är igång. Kameran rullar. Hur lätt tror du är att styra en sån sak på ett berg vid flera kilometer härifrån? Man kan inte ha både plåtning på berg och plåtning nere i dalen. Så kan man inte planera. Du filmar inte nu när jag skällde på Anna, va? Men liksom, hon jag säger så här, fan vad dåligt planerat. Vi har ju sagt två, då ska ni fan vara här liksom. Vi är på ett berg, man kan inte begära att liksom två killar ska vara nere. Men det är enda soldagen också, då måste vi ju ha folk här liksom. Måste ju köra det småländskt och snålt nu. Näsan skulle jag säga. Jag frågar Fred samtidigt som jag har i plåden. Näsan. Ja. Ta lite mer fåord innan du snackar till igen. Ja, jag vet inte, men vi skulle kunna snacka lite volleyboll också här nu innan. Typ längde på Tom Anglén, 1,90. Figge Pettersson, 1,79. Christian Vetande, 1,88. Passar då. Alla på en sandsbo. Men det går fan inte fort just nu, alltså. Nu sprättar Säpe för nya handskar här i sin plastpåse. Jag vill inte stressa på något sätt, men om vi ska få max ut det här området så vore det jävligt schysst om vi kan dra på lite grann, för att ljuset kommer sticka här snart. Vi har rätt mycket fina grejer här inne. Ja, var han 1,90 lång, så är det. Hette han Thomas? Tom Englén. Han gjorde även två A-landskamper, men spelade OS i beachvolleyboll 96 i Atlanta. Med Figge då, som är 1,79. Bägge spikers. Moderklubb, gårdspik och precis som jag. Sen har vi Toms lillebror, Tore, och lagkapten i juniorlandslaget. Bara 1,87. Nej, 1,85 var han bara. Börd 78. Sebastian är klar, om ni är klara. Ska vi köra eller? Ja. Okej, vi är klara. 5, 4, 3, 2, 1. Åkaren droppar. Fan. Han körde ju inte näsan. Ja, det var ju stenhårt där på solsidan som vi trodde. Han körde ju liksom av den halvvägs.